Nu smiter vi bort till Daniel, kock nummer ett som har hållit på allra längst, som ska servera sin mat först. Det är så att vi ska ju även då... Tack. Där fick jag ett litet blad. Tack så mycket. Daniel kommer att få göra en smörstekt hummerskärt med rostad fänkålspuré, blomkål, hyvlad fänkål, hasselnötter och hummerfond smaksatt med smör. Det är det vad han kommer att göra som sin ena första rätt. Den andra rätten är en... Se om jag får fram rätt papper här. Vi fick den precis i handen. Hans andra rätt är en sallad på inkokt hummerklo med syra och tomat, blekselleri, champinjoner, salladsblad, bunden vinaigrett, vattenkrasse, brödkrisp samt en dressing på pepparrot, äpple och citron. Hängde ni med på den? Ja, och det har han knåpat ihop i natt och nu på morgonen, och råvaran fick han reda på igår kväll alltså, så att... Ja, det är väldigt spännande att se vad det blir för resultat, och det är inte långt kvar tills det ska... Men det känns rätt stabilt här. Hur känner du dig, Daniel? Ja, jag känner att den här tiden knappar in på mig. Men jag tror man behöver en halvtimme ungefär på att börja lägga med den kalla och så vidare. Det är mycket tid som går åt att lägga mat. Vi ska inte störa dig så mycket mer, utan vi hoppar vidare till nästa kök.